Herrlagets försäsong börjar lida mot sitt slut, en vecka kvar till seriepremiär. Lukas Elvenes, hur är formen skulle du säga? Nej, jag tycker den är jättebra. Jag tycker vi jobbar mer och mer med våra liksom spelsystem, och för min egen del så känns det bra. Kroppen är i bra skick och allt, så det är bara att längta till seriepremiären nu. En träningsmatch återstår, om vi ändå ska summera försäsongen så här långt, matchandet alltså. Vad säger du om er prestation? Nej, det har inte varit så bra såklart. Jag tycker vi har haft mycket att jobba på. Tur att man har sådana här veckor där man kan träna på det mycket mer. Och som liksom denna veckan, och få liksom finjustera allting. Och det tycker jag vi gör bra, och det ser bättre och bättre ut för varje dag. Det här att man inte riktigt bryr sig om resultaten i matcherna, stämmer det? Det tycker jag absolut stämmer. Även fast man vill vinna och göra så bra som möjligt. Men liksom det är då på torsdag nästa vecka, det är då det verkligen gäller. Och det är det man ser fram emot och så här. Så det är då vi ska vara i vår toppform liksom. Men som sagt, en träningsmatch återstår på fredagskvällen uppe mot Mora. Tankar inför matchen på fredag? Nej, det ska bli skoj. Liksom ett Dala-derby och så här. Så nej, det ska bli skoj att komma dit, och vi ska göra vårt bästa och få liksom förhoppningsvis ta hem matchen. Och i ett sånt här genrep inför seriepremiären, vilka svar vill man ha skulle du säga? Nej, det är såklart att spelsystemet sitter, special teams sitter, och liksom man har självförtroende för nästa vecka, och det ska vi se till imorgon. Hur mycket längtar man till seriepremiär? Så mycket. Liksom, nu är man lite trött på de här träningsmatcherna, men man kör och man gör sitt bästa, och sen när det väl gäller det, då man ska vara i form. Så nej, det är som sagt, man längtar så in i bomben.